filmen. Välkommen till en ny video. Och till oss runt torpet. Det är en ljuvlig dag. 4-5 april någonting. Påsken till 2 får vi säga. Det var ju så här, vi var ju på väg hit förra helgen. Då en vecka dessförinnan. Men då blev det andra planer. Vi skulle ha folk ute på Långgrund. Min syster och hennes fina familj. Jag sett även Maddes brorsa och hans fina familj. Vi var på besök, så vi hade fullt upp den. Det är det värsta, det var kul, men nu är vi här. Vi har en torsdag då, på post. Veckan efter postveckan, under barnens post. Då, vi är lediga torsdag, fredag. Torsdag morgon har vi nu. Vi ska se vad vi ska hitta på. Häng gärna med. Nu kör vi påsken, del 2. Det är kul att det är lite folk som kör det här spåret. Det här är som det här nydragna över berget. Ett kalhygge så här, och så är det snärstumpar som är lämnat som i någon form av otydlig formation. Det är för att det är en stig där. Alternativt att man vet om att det är till exempel ett skoterspår. Det är ganska fint. Jag har gått och funderat på varför han gör så här. Och jag har läst på forum och 12:orna och 13:ans. De verkar ha det här för sig, och det är ingen som har riktigt förstått varför. Men då satt jag och resonerade med en kompis som är väldigt kunnig på allt med det mesta. Och då kom jag in på Pontiacen som jag skulle ha behövt det här på. För den har ju så otroligt varm under huven, så elektroniken, när man, om man har kört på cruisingar länge och så tidigare. Det, ni som har hängt med ett tag har ju vetat att jag har problem med det. Att man har velat halvdö ibland, sådär utan någon särskild anledning till varför han skulle göra det. Men sen då satte jag in båda fläktarna på reglage så att jag kunde dra in, alltså, kall luft under huven. Så det är inte så dumt. Så jag tror att det är därför de kör det här. När fläkten kan gå efteråt. Nu är jag snart nere i Hattsjö. Och det är ju några meter lägre än Lämmersjö och Karlsviken och det här Karlsvattnet och Svartviken och det. Och det märks, här är mycket mindre snö, eller hårdare snö. Det är mindre mjukt. Det ger inte lika mycket sladd här, så var leden ganska bra och ganska lite körd också. Men det här är leden nu som går ner till Flärke och Macken och det här. Så jag vänder och kör tillbaka igen, det ger inte så mycket. Här, men ändå inte. När han är lite framåt så där. Men då har jag ju de här kammarna som sticker ner. Så att det är ingen risk att han fastnar. Det var ju bra. Jag kommer ihåg det på förvintern.
upp och ner två gånger med däcksladden där då. Då har vi fint pistad snowboardträningsbacke. Ja. Man blir som glad när man ser såna här spår, eller hur? Jag har liksom slutat skotta det här nu. Den här tiden på året, då är man ju som mån om all snö man har. Sådär, 10 minuter senare. Jag klarar mig utan att hacka hålen där, det trodde jag faktiskt inte. Perfekt. Alltså, duger inte pappas götta finlåda längre. Ja, tur då på den. Man känns det som Dennis Hopper i Waterworld, då man har lite ved kvar och så ska man bada badtunnan. När han har lite olja kvar i Exxon Valdez, då säger han att jag måste sluta med tractor pullingen. I smokers. Så är det igen, när vi har lite ved, då badar vi tunna. Typ en kubik per bad. Hej, hur är det? Bättre väder än vad vi trodde, va? Ja, det var det. Verkligen. Se det här, ja. Lite drivisa. Vad gör du för något roligt då, Arvid? Va? Gör du för något? Ja, du. Ska sätta tillbaka den igen? Ja, den här. Jaha. Inte den. Nej. Den tog jag loss. Där. Okej, du tog alltså bort pappas hej, hemmabygge. Snyggbygge. Byta ut till någonting mer. Jag förstår den här förlängningen. Jag har suttit och bankat i dig. Nej, men det som hände var att jag drog upp åkerbon från sjön utan en skoning på linan, så att han slet så här då. Jaha. Då vek han ihop förlängningsdelen. Jaja. Blant skallen. Men, det går ändå. Jag bankar för att rädda ut dem. Du kan tänka på det här. Ja, det här måste vi ha. Och mamma en också. Tack så mycket. Där han är bra som han är. Lär bara att tejpa ihop det här sen och stoppa in här. Tills vidare. Vars far du? Va? Vars far du? Okej, okay. Ja, jag säger spåren. Har du telefon? Ja, nästa. Nu ska vi tända badtunnan. De andra får till skogs. Då har vi lite björkved här nere. Det här är kaminsidan och där är skorstensidan, obviously. Och för att få draget där så brukar jag tända. Jag tänder på här och sen så slänger jag en sticka där då. Double motion.
fungerar. Fyra grader varmt. Det är inte min temperatur. Jag tror sen den där lådan försvann, då var fick han 30 hästar till. Ja, nu ska vi se här. Nu blev det mitt favoritmaterial, snöskoter variator här. Här emellan. Så att, det här är aluminium, så jag tror inte att den är riktigt så sugen på att lägga och dra i. Sen blir det en offer. Så då var det så här istället. Jag tog bort den. Men det här, det är en av de bättre torsdagarna man kommer ha det här året, känns det som. Nej. Får jag låna tillbaka den här. Det är väldigt slitande här. Det är bra. Sådär. Fördel med det här är att han vill inte gärna. Han kommer inte kunna ta i det heller. Och så den främre, han går lättare. Han går, det är en lite tunnare bult. Så den behöver man bara lätta på från låsningen under och dra ut den. Då kan man häkta av den. När man inte vill initiera skidspårsfunktion. Den ska vi testa. Jag gjorde en fältkorrigering av de här. Han går för tungt. Och kör han med båda. Nu har jag bara det bakre skäret nere. Nu på andra varvet då kör jag med den här medarna under båda skären. Så han bara packar. Men helsike vad fint det blir. Hur långt har du kört nu då? Jag vet inte. Men jag körde ju utanför 300 meter ditåt. Drygt. Och så över sjön rätt över. Och så längs med hela landet. Bort till första stugan. Och så in. Och så körde jag ett stickspår bort till Tord och Marie. Okay. Så att de kan hoppa på. Och så sen anslöt jag igen nu här. Ett Vasalopp ungefär. Mm. Perfekt. Ja. Tack. Varsågod. Det är inte för att du har meka som du har min overall, utan det är för att... Jag glömde min hemma. Du glömde din hemma. Naja. Nej, det var ju bra. Då har jag liksom skruva. Då ska jag smutsa ner det annars. Bra liv. De tyckte att det är konstigt. Det borde vara mer öppet nu. För lite vattendrag. De flyger för långt innan landet. Men de säger därifrån säkert ute i havs att det är inget roligt där heller. Ja, ja. Det är som ni. Bra liv. Tjena Henkan. Nu är korven för det här. Perfekt grillad av mamma. Vibe vill ha den här. Gånger.
Ja, vad vore man utan en 6000 i garaget, va? Inte mycket för världen. Och inga aliens på hemliden heller. Hon sa att det var bra glid. Det uppskattar vi. Det har varit ganska bra när man körde, andra varvet med helt med, alltså bara packa och så sen drog då spårkälken igen. Då far den ju som i samma spår. Så får det ju bra. För det är så mycket snö på isen så ska man inte få den här ihopsatta snön. Det är nog ännu bättre när jag drar spåret kanske imorgon kväll efter snön. Då har det här som lagt till sig. Det gör man att det är sladdat förra. Då blir det nice. Ganska bra tempo. Äggivet. Twins. Du är flummig du. Twins. Ny dag. Keep the fire burning. Som man säger. Nej, jag har inte haft den här gången att 22. Vad är det för temperatur? 40 grader. 40 grader. Nej. Härligt. Nu börjar jag glasa nu. Ja. 40 prick. Skönt. 40 lämpligt. Här är 12. Klockan halv. Ja. Mamma kommer hem snart. Hon får upp och gick runt berget och det här. Nej, jag håller på att ska sätta upp, komplettera lite kameror här. Jag har ju haft en jävla snorblåsen. Den här sången här, vår, what is it good for? Absolut nothing, det verkar som att man tycker det är uppe i norra skogen. Eller hur det nu var. Nej, men jag vill se hur mycket snö det är på. Det är väl den främsta anledningen, hur mycket snö det är på uppfarten. Och jag har en, ja, man ska inte peka ut för alla kameror, men jag har en åtelkamera som jag, men den har varit halvskralt i funktion. Då satte jag upp en där, en wifi-kamera. Då ska jag ha ett par stycken till. När kommer jag att se, obviously, och det handlar väl inte om det heller, men det är inför det då. Det är, nu har vi en wifi här, alltså ständig uppkoppling. Och åtelkameran är en sån där GSM-funktion. Han har varit öppen med dem, han har suttit med saltsten och kom in fukt igen och så han funkar inte jättebra. Men där hoppas jag på. Byggställningen här. Ja. Det går bra. Hur långt vart det? 6,8. Ja, det är ganska lämpligt. Vad sa du? Var spåret bra? Ja, både och. Nästa laddning.
januari, april, who knows. Walk like an Egyptian. Goda vänner. Mm. Fick de uppleva våra nya kameror. Det tydligaste hade jag fått larmet så att det varit ett jädra liv där ute. Och så skickade jag in bilder hela tiden till telefon. Jag bara, what? Om man släpper ut vattnet då kanske man får ett incitament att kliva upp till slut. Live footage av dagens bil. En hemtjänst Golf som har kört fram och tillbaka här. Ingen plogbil. Jag trodde det, men de verkar ha snålat in på utkallningarna. Den ser hur det var ju jättefint utplogat tidigare, men det är som den senaste. Då har de, det är som att de har skottat sen och fryser ihop. Det är liksom skut efter vägen. Ja, det är som det. Ska vi dra skidspåret. Det vart aldrig igår kväll. Jag ser inte ens ingenting av spåret nästan. Men jag är faktiskt rätt på en. Det måste gå till bilen som att det går ana. Nu ska jag solas ögon nästan. Det är jättestarkt. Jag rinner bara ur ögonen. Snöblindhet. Ja, man känns det som Bertil Fjällström när man kör över. Han vet, han som plogar Stekenjokk. Han säger att han vet ju vars vägen är. Han har ingen GPS. Här över sjön var det bara. Det gick liksom att förnimma. Men jag hittade av hela vägen. Det var ganska kul. Vars det var någon liten snöklump här och så någon där då, som hade farit från sladden. Jag är alltid vemodigt. Då har vi nu 6 april. Det är inte att det är lite snö, men det är det att de projekt jag har i huvudet nu, det handlar ju typ om vilka hjul jag ska ha på båtslipen. Man börjar som att flytta sig mot Långrån i tankarna på
på projekt som kommer. Men det har ju varit en oerhört lång vinter. Alltså, vi körde ju bra snöskoter hela december, januari, februari, mars, och vi kommer att kunna köra hela april. Till väldigt mycket om det inte blir en liten majtur även i år. Det blir i sådana fall typ tredje eller fjärde år jag kör i maj. Alltså så här, det handlar ju inte om att fara på några långstyrningar, men uppe i skogen är det ju oftast helt okej. Bärighet och snö. Kan man se på tidigare filmer om man vill det. Hur det kan se ut. Det var där helt okej. Stor fördel nu, det är ju att man får trycka. Det är därför jag försöker hitta av samma spår lika fullt. Och det är ju för att de har gått ner med stavarna. Att inte de far igenom och småfastna med trugorna i skaren. Här är ju som en yta som är relativt hård mot för bara smala sladden. Det hade ju varit för lite. Härligt. Nu kör vi. En av de bättre utsikterna på en loppis jag har varit på. Behöver du någon sån här typ grej? Jag har två sådana här. Mm. Gött och fint. Och du köpte kristallglas. Ja. Det är perfekt. När man ska åka snöskoter. Ja, men det var ju trevligt. Kan vi rekommendera ett besök. Loppisen på Kerstens. Om man kan engelska. Just det. Då får man öva på sin skolengelska också. Eller tyska funkar. Nej, holländska tror jag det. Flamländska. Vad pratar man i Holland? I don't know. Vi var i Trehörningsjö och där har vi köpt bensin, saltsten, fettspruta och godis och fikabröd och glass, tipptopp. Snacka om rätt mentalitet. Om här han går ut om 2 år. Spåret lite mer etablerat än vårat
över hans berg. Ja, gud vad fint. Här var vi för några år sedan. Va? Jag hade för mig att de hade 98 här. Jag kollade om det var öppet, men jag tror inte. Nej, det är 95. Ja, men det var ju tidigt. Det var skitsamma. Vi har ju kan vi inte tanka? Va? Kan vi inte tanka då? Jo då, vi kan tanka. Jag har ju med mig en sån här stabilisator som jag ska hälla i dem före vi ställer bort dem. Men det är avsevärt mindre snö här. Flärke. Då är vi i Karlsvattnet, södra Karlsvattnet. Mm. Här var jag faktiskt i torsdags också. Var det? På torsdag så morgon. Så varmt är det inte. Nej, solen värmer. Passa här nu. Kaffe, kaffe, kaffe. Important beverage. Jag också. Kan du flytta ut lite, Jonas? Nej, det går inte. Jag sitter redan på one hand. Sladda i torsdags. Se, den var fin. Alltså, det är inte lätt. Jag fick en inre vision. Jag tror att det var riktigt bra faktiskt. Jag ska visa sen vad jag gjorde. Jag tog ett
kabelskyddsrör och så stoppade jag in en stav som var exakt in i diametern. Skruva fast den exakt i våg med de här. Så nu tar han först lösnan uppe på där och så skrapar han där och så drar vi till här. Det blir en jättefin yta. Det är lite för litet egentligen själva rörets diameter. Det skulle gärna kunna fått vara lite större, men det blir en väldigt fin yta på den. Och fortfarande lite grynig, så att han blir inte helt slät. Något kommer roa sig med. Eller hur? Med påskens sista. Skål. Sista afterskoterskål. Det har varit en fin kväll. Ny dag. Jag släppte ut Henkan en natt. Då var det då ett himmelens snö och väder. Nu har det slutat och övergått till dis. Och vi ska också sluta och torpa för en stund. Vi ska åka hem, det är handbollsmatch i Umeå i eftermiddag. Maddes Kristin Jamina är det här och spela. Det måste vi få kolla på. Kul att ni har sett filmen, jag uppskattar det jättemycket. Och kul att det är så många som prenumererar. Jag såg nu att vi kommer över på 3000 prenumeranter. Jätteroligt. Välkomna ni nya också. Gillar du filmen, tryck gärna på gilla. Prenumerera det inte, då är du hemskt välkommen att bli en av de här 3000. Och är det så att du vill dela mer av någonting, ja men då kommentera det. Det skulle vi uppskatta hemskt mycket. Och tills vi ses igen så tar ni hand med. Vi ses och ha det så bra. Adios. Tjena.